Nej. Hej hej vloggen. Idag är vi i Monaco. Vi kollar på utsikten. Här är det jättefint. Nu har vi tagit nog med korten. Även har vi sett en fin staty här. Vet inte vem det är. Men den är cool. Den är bra. 10 av 10 toasters. Har det gått här?